Ja, Nordström. Ja, det var läge för honom eller Filip Hellqvist. Det är Hellqvist och där sitter reduceringen till 1-2. Filip Hellqvist. Och Brommapojkarna har kontakt. En riktigt tjusig frispark som sitter perfekt. Suljic. Ja, spelar hända mot Emanuelsson. Och här är det en liten snålboll igen. Jonathan Morsey hittar in i mitten och då är det 1-0 för Brage. Nilsson. Kommer inlägget härifrån Björkén och där sitter 2-2. Filip Hellqvist i den 77:e minuten. Har med sig Lundbäck också. Morsey får chansen och gör 2-0. Erik Johanna. Lägger över den till Björkén. Här är det bra spelat. Och framför mål finns han och gör sitt tredje mål. Filip Hellqvist. Och BP har vänt. Filip Hellqvist har gjort 3 mål. Ja, vid frisparken finns det flera intresserade. Hellqvist till exempel. Det var ju från nästan exakt den här positionen som han gjorde sitt första mål idag. Nu går han bort därifrån. Det blir Nordström eller Erik Johanna. Erik Johanna blir det och han gör mål. Det är 4-2 för BP.